Men det är fantastiskt kul. Över 1 miljon betalningar från privatpersoner till företag. Det är en riktig milstolpe i vårt företag. Så det ska vi fira igen, tänker vi. Och det är också särskilt kul eftersom vi har en vision att vi vill vara ett betalsätt i alla lägen. Så det är ett rejält kliv åt det hållet. Kan du berätta lite grann om det här? För att det är ju så att vi som privatperson så använder jag ju Swish naturligtvis när mina barn ringer eller när mina barn smsar och säger att de är hungriga eller sitter hemma från skolan. Men det här, Swish är också nu mer som ett betalningsmedel i butikerna också. Berätta lite om den utvecklingen. Ja, men det är ju riktigt. Swish är ju framförallt, ska jag säga, det är fortfarande så att någonstans runt 60% av alla swishningar och betalningar med Swish sker mellan privatpersoner och det är där vi är det absoluta substitutet till kontanter kan man säga. Men just för att vi ser att möjligheten att du ska kunna använda Swish i alla lägen, du ska alltid kunna välja att betala med Swish, så är ju just betalning mot företagssidan viktig. Och då har vi haft lite olika tjänster för det. Dels att du kan betala till företag och föreningar, det har ju funnits länge, men också i e-handeln, och det är det vi ser växer allra snabbast nu. Nästan 80% tillväxten förra året. Precis, Swish har ju blivit ett så etablerat betalningsmedel också. Du nämner idrottsföreningar och så. När Swish ligger nere, vilket faktiskt inträffar, så drabbar ju det ganska många, till exempel idrottsföreningar som inte kan ta betalt för kaffet när man är på fotbollsmatchen eller så. Hur arbetar ni preventivt och hur ser ni på den rollen som Swish har fått? Ja, men det är naturligtvis, vi är oerhört ödmjuka inför att vi är ett sådant kritiskt betalsätt. Och som du säger, nästan så att för vissa små föreningar och organisationer så är vi det enda betalsättet. Och därför är ju tillgänglighet och stabilitet det allra viktigaste vi har. Så att vi jobbar kontinuerligt med det. Det är alltid nummer ett på vår agenda. Och sen ska man vara medveten om att Swish är ju som en typ av ekosystem. Där vi koordinerar alla delar kan man säga. Så att det är också viktigt att ditt bankkonto ligger i din bank naturligtvis och då måste bankerna ha tillgänglighet. Vi ska också se till att vi ska kunna skicka iväg själva betalningen och då är till exempel bankgirot väldigt viktigt. Men sett i Swish-systemet så har vi haft väldigt fin träff. Swish är ju ett svenskt betalsystem. Det finns liknande tjänster i många andra länder. Men hur ser en internationell expansion ut för Swish? Ja, men det är ju precis, ska man kunna vara ett betalsätt i alla lägen och du ska alltid kunna välja att betala med Swish så ska du naturligtvis kunna göra det även när du vill, när du är utomlands eller du vill handla från utländska sajter. Så att interoperabilitet som vi kallar det då är ett oerhört viktigt moment och vi jobbar mycket på det får jag väl säga då. Vi är delaktiga i många olika typer av projekt. Allt från att titta på standarder i Europa kring hur man kan göra det här. Och då är det ju helt enkelt att mobila betalsystem som Swish ska prata med varandra helt enkelt. Så att vi är väldigt aktiva och proaktiva i det arbetet. I januari så larmade ju finanspolisen till justitiedepartementet att de inte finns en övergripande kontroll över pengar som swishas. Hur arbetar ni med detta problem? Alltså det är två saker. Naturligtvis är det jätteviktigt att alla känner att man kan lita på Swish. Och det kan man, därför att dels så gör ju vi en hel del kontroller i systemet naturligtvis. Det finns också en del kan säga, begränsningar, hur mycket du får swisha och hur ofta och sådär. Sen är det så att det är ju ditt bankkonto som belastas, så att då är ju bankerna som utför de här kontrollerna, precis som för alla andra betalsätt. Och bankerna och banker som jag nämnde står under tillsyn, så där har de en viss kontroll. Men det finanspolisen efterfrågar, det är ju också en övergripande möjlighet att kunna utbyta information på en mer aggregerad nivå mellan finansiella institut. Det går inte idag. Bland annat så är det då banksekretesslagen som sätter stopp för det. Det tycker vi är väldigt positivt att de vill göra det. För jag tror att det är ett bra sätt att faktiskt hindra bedrägerier och penningtvätt faktiskt. Så att vi ser positivt på det, men just nu finns det ingen laglig möjlighet i det helt enkelt. Så vi jobbar med de verktyg vi har, nära myndigheter och nära banker helt enkelt. Och vilka verktyg är det ni kan använda då? För det här som du nämner, bedrägerier och så vidare, är ju en svåra problem. Hur jobbar ni aktivt? Ja, dels är det som jag sa i systemet, titta på vad kan vi införa kontroller i våran del. Dessutom kan ju då varje bank titta på sin del och vi kan ju för respektive bank hjälpa dem och ge dem den information de behöver. Så att på olika sätt kan man ju mitigera det här och också införa en del kontroller. Det vill säga hur många gånger får du byta Swish-konto under en vecka och så. För att det finns ju oftast inte bara att du beter dig bedrägligt och skickar pengar utan du har ju ett beteende som gör att du ofta förflyttar dig. Och sånt kan vi ju se naturligtvis i systemet.
60 betalningar i sekunden alltså i fredags, nytt rekord för Swish. Vad är det som, hur mycket större kan Swish bli? Vad ser du för framtidspotential? Nej, men det här är ju fantastiskt kul. 3 miljoner betalningar totalt på en lönedag. Det var också ett viktigt rekord då. Nästan 2,5 miljarder pengar. Samtidigt så kan man väl säga att vi är ju en liten spelare sett till resten av antalet digitala betalningar, framförallt korttänker då. Så det är klart att det finns ett potential att växa. Framförallt inom handel, både e-handel men också fysisk handel. Och där ser vi ju jättemånga spännande initiativ från olika aktörer. Coop har en helt obemannad kassa där man kan betala med Swish, och IKEA är på väg upp och så. Så vi tror att kunna vara ett substitut till korten och ett alternativ i fysisk handel är spännande.